då ber jag om ursäkt att ta lite tid när vi kommer igång. Jag tror faktiskt att det undrar hur jag får det här labbet att reflekteras. Nu har ni ju karriär och allt här. Nu har ni till alternativ. Den är realistiskt fyrljus, det ska vara på. Och då blir det omring. Det funkar inte på all enhet vad jag vet. Inte att det funkar på Xbox Series S och X endast just nu då. Vad jag vet. Dator vet jag faktiskt inte. För man har inte. PS4 går inte. Xbox One går inte. Xbox One Series S går inte. Men Xbox Series S. Ni får inte ha One S. Det ska bara vara S. Så nu tar jag två sidor. Så bara en. Jag på och försöker komma in på Twitch så jag kan hänga med. Extra innehåll. Volvo. DLC:n kommer faktiskt i november. En månad för julafton alltså. Kommer ta lite tid. Men jag är förpackad. Det kommer in och gå i Platinum Edition. Okej. Tjena Arboga. Då får du allt så bra i Kappegruva i Appifalen. Jag hoppas att du har ett bra drapper. Oj, ups. Hej och välkomna alla till denna video. Och stream. Ja, men tack. Det ska jag nog ha en bra stream. Ja, ni är där nu. Då ska vi se. Oj. Så här ska vi... Fasen. Oj, fan. Ah, ja. Ja, får du ha en bra gruvvandring då. Och här är vi. Här har vi tagit ner skogat. Off cam. Gran och lite björk.
Jag har gjort den lite, va? Det var en kran det sist jag körde. Vi kör 4,5 meter. Tre. Ja, ja. Ja, ja, det fattar jag väl. Se. Jag bara kolla lite igen. Ja, ja, ja. Kolla här. Då är en ny. Två timmar och en minut ifrån mig faktiskt. Ja. Två timmar och en minut ifrån mig. Nej. Ska ni faktiskt söderut? Oj, nu. Det där gick inte så jättebra. Vi gör så här då. Jaha. Nu fick... Twitch. Vad vill du då? Oj, gör så här. Oj, så. Jaha. Nu ser jag om vi får in lite musik där. Jag ska gå och kolla det. Jag kommer att gå ur... Nej, det kommer jag inte alls. Jag ska ju komma lite här. Chill. Chill, chill, chill. Yes. Skit. Nej, nej. Shit, det där då. Ja, då skiter vi det. Ja. Men ja, jag hoppas att ni har haft en bra helg, menar jag. Helg. Det är tisdag idag. Faktiskt är det den tisdag den 19. Så här kan vi göra lite verkligt genom att vi gör... Oj. Försöker så. Nu hyper vi ihop själv. Och så drar vi. För jag kan faktiskt göra så att jag justerar det här. Så. En kopp, det kan jag inte göra. Det gör han automatiskt. Jag kör med handkontroll. Till helgen eventuellt så får ni se lite on the road, truck simulator eventuellt, bus simulator 21 eventuellt på från PS4, och då kommer jag köra med ratt faktiskt eventuellt. Kommer det bli några videos på YouTube
direkt. Lives faktiskt på YouTube. Det kommer bli lite lives här på Twitch. Som kommer bli videos på YouTube. YouTube också får lite streams. För just nu är det bara Twitch som får stream. Oj. Ursäkta för det där. Det är så när det är lite för smal trend. Då blir det lite skit. Ta bort. Kan faktiskt kolla hur många trend jag har fällt. Mm. Det kan vi nog göra. Om det är så att jag får det till älga. Men på riktigt, hur tar jag dig? Här statistik. Vi har faktiskt fällt 551 totalt och 6 denna månad. För den är ny månad idag. Vi har fällt 7 nu, ja. Ja, men totalt... Nej, vänta. Idag har vi fällt 7 trän. Och totalt har vi fällt 522 trän. Så det var. Nej. Jag får väl ta allt på den här kartan. Jag kommer inte stänga ner streamen, men den kartan ska vi inte köra med på. För det blir lite buggat där. Vi går ut faktiskt härifrån. Loading screen. Vi ska ha karriär. Jag kan säga så här att till Volvo Dealsen, för er som inte vet om den och hänger med riktigt, så kommer det ju L200H kommer. Och den är till sågverk och sånt då. Pappersmassbruk och... Just det, den är en gammal Valtra Valmet. En gammal Valmet. Skärmen. Medel. Den här tror jag var medelstor. Den är till för skogen liksom. Den kommer vi köra sen när vi ska frakt timmer. Från Valtra, vi kommer inte köra last. Och ta lite smålass här och där. Ska bort kollen så kan vi kan få bandsystem. Fast nej. Diverse. Men då är det. Här är vi nu. Jaha, den blev svart. Färgar jag ju. Lite. Jag kommer ju faktiskt 25 meters. Oj, oj, oj. Det kan jag faktiskt ta ner. Den är lite dum. Vi är på nytt ställe. Här är det bara tall och gran. Och vi är faktiskt i kurvan här då. Mot 58 som är nerhugget. Och så är vi 57 då. Som vi ska börja på. Vi äger faktiskt här. Och så hela vägen ner. Och hela vägen äger vi. Då är det 450 här tror jag är bäst. Ska vi bläddra igenom. Det är så 1, 2, 3, 5, 4, 5. 450. Ja. Får jag säga hej och välkomna till denna stream. All som är in just nu. Jag styr sig faktiskt.
som är inne och tittar på här, ni kan ju jättegärna skriv i chatten hur ni mår denna vackra tisdag. Oj, oj, oj. Nu har jag glömt gjort det här också. Det här var ju bra. Titel. Nej. Den ska vi inte ha. Vi ska ha. Kör. Farming. Nej. 22. Nej. 22. Nej. Oj. Skogsbruk. 18. Åkrar jag andra här inne. Men det verkar inte funk. Kvartholm åkra. Skör. Där. Så. Så, den. Kategori. Det har man visst. Kategori farm. Annars ska jag säkert tagga. X. Xbox. Series S. Vi ska ha. Och skog. Vad fan ska vi ha då? Vi ska ha. Vad fan är det? Nej, det var inget värt tror jag. Klar, så. Ja, okej. Ja, jag ändrar titeln. Nej, jag ändrar. Jag fixerar att det stod kör draken. Så fick jag lava en titel också. För så att. Nej. Kategorin. Så att det var något helt annat som tänkte. Så ho. Men nu står det FS då. Oj. Så jag har tvungen att lägga till lite taggar på det. Och som ni kanske vet så kommer denna live då komma upp i repris faktiskt. Lite döda trän här. Ja, bara en pin. Oj, oj. Jag kör faktiskt en råttne HCD för er som undrar det. Både på YouTube. Och på Twitch. Ni som är nya här på Twitch, ni kan jättegärna följa och chatta med mig live. Ni på YouTube, ni får jättegärna gill, prenumerera och del samt kommentera. Ska jag försöka läsa alla. Jag faktiskt blev ganska många nu på YouTube. Det är faktiskt 20 prenumeranter. Det går ju bra. Går ju framåt så att säga. Försvinner det. Men då var jag hater. Hater. Det som undrar vad informator är så är det skolan.
jag lägger in all frånvaro och ja, så jävla nyheter och uppgifter som ska göras. Jag tänker faktiskt att det kommer komma live sån i Microsoft Flight Simulator där jag kör raken eventuellt igen. Det är alltså ny uppdatering där. Samt som i första år sedan. Bra. Nej, nej. Jo. Där. Fan. Alltså Top Gun. Det är mycket Top Guns lite jäda, det är verkligen så. Vi pratar om det. Jag har märkt. Nu ser det här ut som riktigt en vält, för det har jag lagt all virke. Och så här gör det faktiskt i verkligheten. Gör det det. Lägger allt så här på stapel. Det är roligt för mig sen när jag ska skort. Det är annat på pick. Så. Lägger allt igen. Det märker jag faktiskt inte förrän. Ska lägga så här. Han är inte riktigt ner i mina träna. Ställer vi. Han står för långt bort. Ser. Jag tänker på höger sida, nej. Tar vi på vänster. Ja, men Arn, då får du alltså bra då i Falun. Jag antar att det har gått in. Gruvan. Jag är på YouTube som undrar varför det är jag får det. Det är för att han skriver på Twitch. I chatten. Så jag svarar på frågor. Just det, det ska vi göra. Han måste jag måla. Han skitar ju ner er. Innan. Jag gör det igen. Man kör upp dem. Och kör mycket asfalt. Då har jag gjort det. Jag körde ju asfalt där nere. Jag ska upp hit. Jag körde ju inte. Där kör de ju på lastbil. Tycker det är lite ful när det är lite ren. Ska vara lite skitig tycker jag. Ta den här också. Skit ner. Den lastbil, ja. Det var det, ja. Och
Titt, nu är samma sak igen. Nu packar jag den här högen och lägger. Oj, oj, rull. Börjar bli trött redan. Ja, för att jag vaknade ganska nyss. Klockan är 10:41 just nu. Jag streamar i alla fall. Hos mig. Ja. Så ni på YouTube, ni kan väl kommentera vad klockan är när ni ser videon. Det blir lite sensation blir just nu då, eftersom att jag kommer lägga upp ett nästan när liven är. För då kommer jag importera, men sen tar jag lite tid att laminera. Om jag streamar i 10 tim, då kommer jag nå upp klocka 12. Oj. Så. Vem kan vara det? Där stod en ful jävel. Ha det här rutten. Jobbiga träliga äckliga. Det här. Så vill jag göra med dig. Se jag inte riktigt. Lägen mitt på stubben. Det är inte alls som gör det. Utan det fick rull ner till mig. Ja. För er som undrar på skaffe FS22 kan verkligen rekommendera det. Rekommenderar verkligen FS-köp. Inget samarbete eller någonting. Vi betalat för att säga ett ansman. Jag rekommenderar det faktiskt, för det är kul. Varken som om du gillar skog, så finns det ju. Det finns ju mått så du kan köra skog. Riktigt bra skog då. Det finns ju också jordbruk från början. Och skog finns det ju också, men sen en karta är typ på ett mått. Har man okrejbar skog? Skog överallt. Faktiskt svensk kart. Sen finns det ju. Vi kan faktiskt göra så här, gå igenom originalmaskinerna för det här. Det är Komatsun DR2. DR2. Den rotten, den lastbil. Den är original. Original tror jag. Inte original. Nej. Så vi kan väl säga typ ungefär. Det är jag faktiskt osäker på. Så härifrån och hit är det inte original. Sen härifrån och hit där är det bara mods. Julastre. Det är härifrån bara. Ni har bara det i tre. Resten är mods. Ni har bara en klass som original. Motorsågra. Det är original. Det där två är inte original. Sen om vi kollar här. Se här. Det här är original. Alltihopa. Hit. Så planteringsmaskin där, det är original. Sen det här är bara mods.
ni ser så. Det är ganska mycket. Vinterutrustning är fram dit. Den här salt, sen blir det där bara mods. Resten. Här är mycket mods. Så det är ju så. Det är liksom det. Men det mest jag har är för skogen. Kör jag FS, ja men då kör jag skog. Själv, om jag är själv. Sen kanske jag kör jordbruk med någon annan som jag spelar med. Eller så om jag kör själv så kan jag klippa gräs och så bara samla eller balet. Plog snö, det kan jag också göra. Det blir en stor hög där med. Det är inte varför, men nu gjorde jag så. Nej, det är faktiskt inte kalibrerad. Det är inte som man ska. Oj, det är någonting som dipp i alla fall. Ganska fin. Inne i rottnen är han, ja, faktiskt. Vi gör så här också. Vi kan faktiskt, oj, nu. Vi gör så här. Så. Så här ser han ut. Där är ingen mod. Jo, där är mod. Vi ser. Här har vi regionala. Det är typ samma. Och att här kan du inte ändra då. Nej, han är ju inte så jättebra. Vi gör så här då. Vi säljer den. Hyr den. Säljer den. Går vi hit då. Oj. Va? Ett fällt träd först för att fälla ihop hacken. Och det blev ju så men. Kran är lite fetare också. Det är ju skillnad. Den här kan du ändra på också då. Om nu har buggar, vi ska se om vi kan få in min. Nu kan jag inte hitta på den där nere för några buggar. Nu får jag kolla i denna menyn. Röpper. Där ska jag ha 4 av 5. Så. Den, men inte enligt den, nej. Får vi väl se när jag tar det här träet, får vi väl se. Där kom det direkt, 4,50. Appen då. Oj, oj, oj. Lite tungt bara. Just det, faktiskt det fungerar då har jag sett när jag satt i hytten en gång. Plantade så bra som man kan se själv. De här rullorna rör sig. Och koll på de här rullorna här. Så, oj. Titta, det rör sig faktiskt. Det gjorde inte i nytten, det bara satt i sten. Nu springa och jag såg den. Gör den här rulla inte då. Jag vet inte, det är inte så. Det
ser man också att det rör sig. Vi gör väl så här då. Dra på lite musik. Detta är alltså originalmusiken. Det finns inga mods som jag har sett i alla fall. Musik. Så det här är alltså in-game-musiken är. Con tu mirada reviví, supe que eras para mí, que por ti mil cositas haría, no me puedo resistir, pero lo presiento, no le tenga miedo a tu sentimiento, deja que te mueva este momento, si quieres no tomamos nuestro tiempo, que nadie está apurando ni firmando documentos, yo solo quiero. Ja, ja, då vill jag bara påminna ni som kommer in just nu i liven eller videon på YouTube. Ni på Twitch, ni får jättegärna följa mig. Ni på YouTube får jättegärna prenumerera, lämna en like, kommentera och dela. Nej, prenumerera, lämna en like, dela, kommentera. Så får ni ha fortsatt trevlig söndag med mig. Kommer det lite mer musik här. In-game musik.
så får ni se när jag skör där. Jag kommer med videos, kan jag säga. Och lives. YouTube, eventuellt till helgen får ni lives. Och videos. Det kommer Compa Simulator 21. Samt On The Road Truck Simulator. Eventuellt. Jag ser om jag kan få ta i mitt PS4 då. Och då kommer jag köra med rattpedaler. Och ni på Twitch, ni kommer också få livestreams. Så följ här på Twitch och prenumerera på YouTube så missar ni ingenting. Jag ska bara fixa lite saker så det kommer vara en litet avbrott. Men där kommer musik. Thank you.
Ja, då är jag tillbaka. Så då fortsätter vi. Thank you.
noche que te conocí, me mató tu sonrisa, con tu mirada reviví. Den kom någon live i helgen var för att jag var i Gränna faktiskt. Ja, vart fan var jag då? Jo, jag var på Hållningväs faktiskt. Det gjorde de inte, men det var nära.
Thank you.
Nu ska ni snart få se hur det blir något ut med Tyrius med en liten flismaskin som har jävligt lampigt. Vi kan också hålla ihop här och går hit. Vi står över klockan fem. För då är det ganska mörkt ut också. Så mörkt. Det är september. Va? Aha. Så här. Oj, nej fel. Pullbar. Får se. Det ser ut så. Har du inte realistiskt seriöst på blink, då ser du bara att det är något. Den bara blinkar i lamporna men ingen reflektion. Här. Så poppar vi återigen här.
30. Jag bara kollar lite hur det ser ut. Ja, nej, jag tror det ska vara allt för det här. Den här liven. Så. Klockan 11:28. Så sen klockan när jag stänger av då. Får ni se YouTube. När de här kommer då. Aggregat eller någonting från vårat diesel. Så. Får ni åt så bra då? Se på spår. Så får ni ha en bra fortsatt tisdag och veck. Så syns vi i nästa. Oj. I nästa live. Här då.